Tack. Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Därefter Kerstin Lundgren, Centerpartiet. Tack, herr talman. Vi kommer troligtvis att få se ökade flyktingströmmar ifrån Ukraina. Och den här gången så måste unionen prestera en bättre organiserad respons jämfört med 2015. Ansvarsfördelningsreglerna måste upprätthållas och resten av unionen måste se till att det finns adekvat materiellt stöd till både Ukraina men även till Polen som antagligen kommer att bli första anhalt för de som söker sig till Europa. Och det här sätter ju fingret på frågan om beredskap. MSB meddelade idag att man gjort en viss försändelse till Ukraina som i volym är ganska så liten, även om det är bra naturligtvis. Våra beredskapslager är ju idag inte direkt vad de en gång varit. Så frågan är, hur pass mycket möjlighet har vi att hjälpa till snabbt i en storskalig humanitär kris i vårt närområde idag? Tack. Tack, statsministern. Herr talman, Sverige stödjer redan idag med bland annat tält och vattentankar för att stödja den humanitära situationen i Ukraina. Därutöver så finns ju möjligheter att stödja via Europa, men naturligtvis också kan bli aktuellt via andra internationella organisationer. Och det handlar ju dels om det finns materiell i Sverige, men det kan ju också handla om att inköpa materiell på andra platser. Men helt tydligt är ju att vi från Sverige kommer att på samma sätt som vi gjort tidigare fortsätta att vara en mycket aktivt stödjande part till Ukraina i det här allvarliga läget.